Här ute står jag med diskokillarna Erik och Robert. Diskokillarna Erik och Robert. Alltså jag är diskomask. Ja, det är det jag. I en film snart. Mm. Just precis. Men det är nog helt annat. Diskomasken Erik. Vad tyckte du om Tim Magnus? Den här växte man ju upp med förstås. Mycket Boney M. Det som är framförallt så skönt att de framträder ju nästan aldrig live. Nu fick vi höra den på riktigt. Och det funkar ju bra. Ja, absolut. Och framförallt vi kan säga bassångaren som vi har lärt känna nu, Lars, som är med i kören, var ju fantastiskt och manligt. Riktigt bra faktiskt. Bra att ni är nöjda. Nu har vi dragit igenom hela slagfältet ett varv och om några minuter så går körslaget in i vad som kan vara ett avgörande skede. Då är det ny låt, nya förutsättningar. Alla skrivs varsin låt till nämligen. Och är det så att du skulle vilja komma och uppleva körslaget på platser i studion så rekommenderar jag dig att gå in på tv4.se och tävla där om det fåtalet biljetter till publiken som finns kvar. Vi ses igen alldeles strax. Hej. Bussigt.